Okay. Nu är jag redo. Är du säker? Okej. Ska jag börja då eller? Ska du Okej. inte filma melonerna? Okay. Jo, men de står ju där bredvid dig så fint. Ja, men jag börjar filma nu. Okej? Nej. Tjena, Lidar. Och jag är här med ett nytt avsnitt med Ian. Tjena! Och det var länge sen. Jo, det var ganska länge sedan då. Ja. Jo. Han är blodig och allt. Och har äckligt skägg också. Mögligt och Vill allt. du smaka? Nej, nej, själv. Fasen eller? Ja, men vi ska prata lite idag. Ja, det är klart vi ska. Men vi ska prata om lite saker idag. Det är om julen och Jens LAN och nya uppdateringen. Som jag redan Nej, satt upp fasen. en video. Ja, Ian har satt upp en video om ni vill se. Jag har han i description. Det har jag ju alltid då, men han liksom, han har satt upp en video där. Han visar uppdateringen och allt. Ja, men min. Den här ser snygg ut ändå. Det är nice att de har gjort så här 3D. Det är, alltså det är. Nej! Ser ut som bajs. Ja, men som sagt, vi ska snacka om lite saker idag. Här är julgranen. Den blev klar den. Den blev fin. Vi ska väl sätta lite saker på den så att den blir ännu finare. För just nu är den ganska tråkig. Om man har liksom vanliga täckspäckar är liksom allt så här grönt och fint. Och så är det helt plötsligt ett jäkla granträd här. Det ser för jäkligt ut. Ja, ni kan kolla här så ser ni hur det ser ut. För jag har inga jultexter-paket. Nej, nej. Nej. Oh, vänta, vi är snart. Ah, sorry för det där lilla. Det var bara något litet avbrott som vi gjorde. Vart är Ian vägen nu? Vad fasen Ian, vad gör du här för? Jag ska. Jag har ju berättat lite om Jens LAN och allt. Jag är lite tjatig om allt info. Men så ni ska ha klart för er bara. Så att ni inte bara lägg upp med video! Eller vad? Ja, okej. Okay. Skitsamma det. Jag snackar mycket. Konstigt. Inga sådana ord nu, Lydde. Nej, men jag tänkte att Ian kunde berätta lite om LANet istället, för det är ju han som ska ha det och allt. Så Ian, take it away. Okej. Som ni kanske har hört så ska vi sitta i garage. Och vi blir 20 stycken. Och vad tittar du på? Vi kommer spela lite allt möjligt, ja. Som till exempel Matti ska livestreama då. En stor livestream. Och vad heter det? Fint, fint. Vadå? Det är stor livestream. Alltså Jenny. Okej. Och han ska då filma MB2 och MB3 och livestreama. Men jag tror att visst var det så Lid att du skulle bara filma eller vad var det? Jo, jag ska filma hela, eller ska jag ska försöka filma hela LANet så kommer det komma några videos på. Så här får vi klippa bort. Oj, oj.
Ursäkta, men Matti fick en nuke, så nu är vi tillbaka. Så hans dator la av. Ja, helt och enkelt. Och nu ska jag fortsätta berätta om mitt LAN. Ja. Som sagt, vi sitter i mitt garage. 20 pers. Jag kan räkna upp vilka som kommer. Det är Elliot. Jidde. Jag. Lidde. Joel. Matti. Och Isak. Och jag vet inte om alla kommer. Visst kommer vi alla spela Minecraft samtidigt och typ köra custom maps och adventure maps. Ja. Och, men vi kommer också spela alla möjliga andra spel. Vi kommer också köra lite olika. Alla kommer inte köra hela tiden samma, men. Nej. Så det är liksom vad ni väljer vem ni ska kolla på. Den kvällen. Den för det är många som tänker filma och livestreama. Har jag för mig. Mm. Jag tänker livestreama för att jag tänker filma och livestreama. Så liksom medan jag livestreamar så filmar jag. Så jag lägger upp sedan på YouTube. Så man kan se hela livestreamen. Japp. Och jag, som sagt, jag är udda och filmar bara. Det laggar ingenting, så därför tänker jag livestreama. Jag testar idag. Mm. Ja. Vi ska äta kebab. Kebabpizza. Varför sjunger jag kebabpizza? Allting på. Okej, men var det allt då? Eller nej? Eller kanske? Jo, nej? Eller? Men du ska berätta något speciellt om julgrejs. Julen är start här förresten. Jo, det är den 22/12/2012. Idag. Vi överlevde undergången. Fast det skulle inte vara någon undergång då, men... ja. Ja. ja, som sagt, här på julen så kommer det inte komma upp något avsnitt. Det kommer inga någon specialare tyvärr. Men... det blir ju specialare från LANet istället. Det här är sista videon. Innan LANet. Så ni vet. Så att ni inga undrar var jag håller hus. Jag firar ju jul förstås med mina... med min släkt. Familj. Så. Är det lördag idag? Japp, idag är det lördag igen. På tal om okay. Julen. det kanske kommer på Nytun. Min kanal. Ett klipp imorgon. Den 23 alltså. Ja, den 23. Men om det inte kommer så kommer det inte före på LANet. Ja. Så ni vet. Ja. Snart är det jul igen och snart är det jul igen och Men det var ju faktiskt sant, men det var ju faktiskt sant för så är det bara. Okej, okay. Bra. Jep. Något mera. Vi har pratat massor och vi har skratt och haft kul och så har Matti fått nyx att datan sprängdes och vad hände också då? Det har hänt massor. Men jag vill bara sist men inte minst så önskar jag er, från oss alla till er till alla, er alla. En riktigt god jul. Jul och ett gott nytt år. Nu borde vi ha raketer. Ja. I ny uppdatering finns det raketer förresten. Jag springer efter mina raketer. Wow. Raketer. Sådär, då är vi tillbaka. Och sista jag vill säga är igen. God jul och gott nytt år. Från alla på Molks. Till er alla. Ni är underbara. Tack för att ni prenumererar. Tack för att ni följer mig. Och tack för att ni följer mina vänner också. Och så hörs vi i nästa video. God jul och gott nytt år.